Huvudstadsradio FM 93,8. Ensam är stark med Nisse Landgren från musikalen Skål. 6:14. Det här är Huvudstadsradion. Staffan Dopping heter jag. Det kommer att hända mycket i Pulsen eftermiddag. Missa inte det. Massor av svängande musik, typ Amazulu. Don't you just know it?
Don't You Just Know It med Anna Zulu. Igår så kunde radiolyssnare som lyssnade på ett ekonominyhetsprogram i Riksradions program 1 få höra att förre arbetsgivarchefen Bertil Kugelberg hade avlidit. Men det har han inte. Eller hur, Bertil Kugelberg? Nej, det som Max Wien uttryckte är lite överdrivet. Betydligt överdrivet? Ja. Hörde du själv den här nyheten igår? Nej, det gjorde jag inte, men jag fick ju reda på det ganska snart. Vad kom det för reaktioner? Var det många som trodde att du hade dött? Ja, det händer ju att tidningarna ibland innehåller felaktigheter. Men jag har ju sällan haft anledning att konstatera det så klart som när jag helt frisk här på kvällen fick höra att jag hade avlidit. Jag blev inte särskilt chockad eftersom jag ju visste att det var fel. Jag blev inte chockad heller utav den anledningen att jag är rätt garvad. Det var på det sättet när Arbetsgivareföreningen firade 50-årsjubileum så skickades det ut fotografier. Och då fann jag till min förvåning att mitt fotografi presenterades i ett par tidningar med texten Den kände förfalskaren Knut Olsson, vars förskiljningar uppskattas till 200 000 kronor. Man hade förväxlat bilderna, så alltså sådant kan ju hända. Du har alltså rutin på diverse felaktigheter i massmedia? Ja, man vet ju att det är mänskligt med sådant. Men vad hade hänt igår då som ledde till den fatala felaktiga uppgiften? Ja, det vet jag inte. De hade blandat ihop två saker som väl kom in samtidigt ungefär. Det var väl det som var skälet, antar jag. Har du haft kontakt med programmakarna efter det hela? Jaha, det var en herre som ringde och beklagade lite senare på kvällen. Ja, fast han borde kanske lyckönska dig till att du fortfarande lever. Ja, det tror jag han gjorde också. Men det hela hade också sitt ursprung i en nyhet om att Bertil Kugelberg har utsatts till hedersdoktor. Ja, det var väl sammanblandning med den saken och något annat dödsfall, antar jag, som var anledningen. Men det är uppenbarligen en frisk och vital före detta arbetsgivarchef som... Ja, jag får väl försöka låtsas det. Och ryktet om min död är betydligt överdrivet. Det är alltså en formulering som gäller i hög grad för dig. Ja, ja, jag blev ju som sagt inte särskilt chockad av det. Men jag har förstått att åtskilligt av mina vänner blev det. De hade tydligen inte hört radion i den sena sändningen från radion klockan 10. Det är ju så att Skånetidningarna här nere har ju redovisat det här misstaget. Och det var väl bra det. Men jag blev ju därför något besviken när jag fann att varken Svenska Dagbladet eller Dagens Nyheter hade funnit anledning att redovisa felaktigheten. Det är i alla fall redovisat i lokalradio nu. Alltså, ja, ja. Ja, jag är ju tacksam för det. Inte så mycket för min skull, men mera för vännerna som ju kanske blir lite onödigt bedrövade. Men uppenbarligen så är det alltså så att föremålet självt är den minst chockade för den här dödförklaringen. Ja, jag tror nästan det. Det tror jag. Tack så mycket, Bertil Kugelberg. Ja, tack, tack. Tack, hej. Hej. Your suitcase in the hall. Oh, you wrote me blind. Oh, a little hope remains. You put a gun to my head. We can build a bridge between us, but the end.
space remains. You can shoot down the moon. Some things never change. We can build a bridge between us, but the empty space remains. Just as long as you're around, we live on borrowed time. I put my money where my mouth is. You're guilty at the scene of the crime. I never say more than I need. The mystery runs deep. The danger's buried below. The secrets that you keep. You can shoot down the moon. Some things never change. Tiden av stjärnornas krig, så undrar jag om det är sakligt korrekt att säga att månen inte kan skjutas ner. Men det kanske var symboliskt. Elton John, Shoot Down the Moon från LP:n Eyes on Fire. På jakt efter guld som glimmar, Style. Radio Stockholm. Jag har länge letat efter någon som dig. Har längtat i desperation. Och någon gång ska vi ses igen. Det säger min intuition. Och när tåget tar ut från perrongen, en gråtande flicka jag ser. Jag håller hårt i en bild av oss. Där vi går. Chansen ser jag för guld som glimmar. Men vi skatt är kvar i Paris. Oh, låt mig få komma
words of a kiss of day, so oerhört intensiv. Allting som du gav till mig, du väckte mig långsamt till liv. Jag ser ut över frusna landskap, känner stinget av tummet i mig. Men snart är jag tillbaks igen, och då ska jag stanna. På jakt. Ja, det gäller en trafikolycka, Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen, och det är den korsningen som ligger strax innan Nockebybron om man kommer från Stockholmshållet. Alltså Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen, där det är två bilar som har krockat i korsningen, och till platsen är då både brandbilar och ambulanser samt poliser på väg. Så att lämna plats åt dem, alltså Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen, just nu en trafikolycka. Yeah.
Roses med Blanche. Mikael Agnepil heter killen som svarar för slagverken. Thomas Skogsberg, han är syntexpert och körar. Harpo har producerat Numbers och The Blanche. 2:58. Jag fick i brevlådan igår som så många andra programtidningen Röster i Radio TV. Och det är alltid intressant att läsa om program och kanaler och sånt där. Inte så mycket om lokalradion visserligen, men det kan ju vara bra ändå. Efter all den här diskussionen om kattmat och hundmat och kadaverhantering och dålig livsmedelskvalitet så skriver de någonting som gjorde mig ganska upprörd faktiskt. Det här är stora rubriker på sidan 1 i Röster Radio. Efter Konsumentekots larmrapport. Laga er egen hund och katt. Mat. Massor av bra recept. Va? Vad sägs? Laga er egen hund och katt. Mat. Massa bra recept. Va? Är det aptitlig journalistik? We'll be right back.
Machine Machinery med Propaganda. Ni lyssnar till Radio Stockholm. One More Lonely Night, Sound of Music, heter detta Stockholms gäng. Ute i norra skärgården så finns det en man som heter Tore Jakobsson. Hallå Tore. Ja, hej. Hej. Du har bråda dagar. Du fraktar en väldig massa människor ut till Landsort just nu, eller hur? Ja, just det. Mycket ornitologer. Fågelskådare alltså? Ja, just det. Vad är de ute efter för någonting? För att titta på en ismås som vi har här ute, som har varit här nu i en vecka idag. En enda fågel, en ismås alltså? Ja, just det. Är det lång väg som de åker med dig då? Och stannar de kvar där ute, eller hur ser det ut? Ja, mestadels ser de ju här bara över dagen här några timmar, och det kommer ju folk från i stort sett halva Sverige. Jag har haft mycket folk från västkusten och Värmland och sådär. Så de reser ju långt.
Är det så att de får stå och köa för att komma med din båt, eller har du gått om plats? Det har ju hänt att de har fått köa och väntat lite. Jag tar bara 28 passagerare åt gången, va? Så att det är vissa dagar här i veckan som jag kör två turer ut då, och så där, och det har varit lite folk. Hur klarar du resten av året om det inte är såna här extrema fåglar som ornitologerna jagar efter? Vad lever du på då? Vanligtvis så kör jag trafiken här i, så att säga, åt Vaxholmsbolaget. Och det är från 1 april till 6 december, så nu är det ju, nu har jag ingen trafik annars, då ligger jag still. Och det passar ju bra det här. Jaha, tack Tore. En ismås alltså, vad är nu det för någonting? Gunnar Johansson, hallå? Hallå, ja. Ja, du är jourhavande biolog på Naturhistoriska. På Naturhistoriska Riksmuseet. Riksmuseet, ja. En ismås, en enda. Är det någonting att springa benen av sig efter? Det beror på intresset, men jag förstår att de som är mest intresserade inte skyr några medel. Eller några avstånd och uppoffringar. Det här är en mycket sällsynt gäst. Kommer den från ishavet? Det låter kommer så. Ända uppe från norra ishavet, ja. Och det här är ett förfluget exemplar. Det är ju ofta så att de håller sig i packisbältena där uppe. Och mycket sällan kommer de så långt ner som hit. Jag vet det finns, om jag säger från, under den tid man har haft de här ordentligt registrerade, så att säga, de här fynden. Så börjar det 1848 i Göteborg. Sen har det varit ett tiotal fynd genom åren. Drygt det. Det är alltså oerhört sällsynt. Oerhört sällsynt alltså. Så att det här kan man, det kan gå en generation fågelskådare utan att få vara med mot sånt här. Men på sista tiden har det i alla fall varit ett par. Ett vid Stora Rör 75 och en 71 här i Stockholm. På Strömmen och bland annat på Blockhusudden, och där hade jag själv turen att få se den då. Hur känner man igen en ismås? Den liknar ingen annan mås. Den är stor som en fiskmås. Sen är fågeln praktiskt taget helt vit. Nu är de här unga fåglarna som råkar hamna hos oss. De ser lite smutsiga ut runt näbben, kan man väl bäst beskriva det som. Och en och annan mörk fläck på kroppen, på ryggsidan. Att den har kommit så här långt söderut och hamnat vid Landsort, vad kan det bero på? Det vet man väl inte riktigt, men man får väl betrakta det här som ett förfluget exemplar. Det är ju bara så. Alltså enstaka fynd som flugprickar en karta så här över årtiondena. Men kan den klara sig här nere? Finns det mat, ja, och sånt? Nu lär den ju få ostsmörgåsar, och det tror jag det. Att det duger, men åt den mycket väl. Men tänk dig att den lever där uppe normalt i de här stora isvidderna. Och där är den ju hänvisad åt att försöka hitta dels spillning efter sel och isbjörn. Eller kanske kadaver av selar, sådana som har fallit offer för isbjörnarna. Hur länge tror du att den stannar? Kommer den att återvända norrut? Den har det väldigt bra just nu, vad jag förstår. Och den är ju helt orädd, som arktiska fåglar ofta är. Så att den lär väl inte störas iväg i alla fall. Utan det blir väl helt enkelt vårliga vindar som får den att komma på andra tankar. Tack så mycket Gunnar Johansson. Då vet vi allt om ismåsen. Ja, tack ska du ha själv. Tack, hej. Hej. Staffan Dopping heter jag. Huvudstadsradio, FM 93,8. Ja, vi återkommer igen till trafikolyckan Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen. Det är alltså den korsningen som ligger strax innan Nockebybron om man kommer från stans sett. Räddningspersonalen arbetar på platsen och det är lite svårt, eller lite svåra förhållanden. Och polisen försöker nu att dirigera trafiken så gott det nu går runt den här olycksplatsen. Och det är viktigt, säger polisen, att ni lyder deras tecken ordentligt. Det är alltså Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen, där det för närvarande är stora problem med trafiken på grund av en trafikolycka. Och ni som kan, ta andra vägar, och ni som måste ut mot Ekeröområdet, ni ska försöka då att vänta en liten stund kanske till det här har lättat upp lite grann. We'll be right back.
ur Carmen och Gimme Some Loving med norska tjejerna Dolly Deluxe. 14.45, trafikinformation, Hasse Gustafsson. Ja, än en gång då, Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen. Det är alltså korsningen strax innan Ockebybron om man kommer från stan. En trafikolycka och räddningspersonal arbetar på platsen och det är svårframkomligt, säger Stockholmspolisen. Det är också viktigt att ni följer polisens anvisningar ordentligt. Men räkna med alltså att det är köer för närvarande, ordentliga köer på Drottningholmsvägen, och det gäller båda körriktningarna, både från Ekeröhållet och ifrån Stockholmshållet vid korsningen Gubbkärsvägen. Och det kommer ta en liten stund antagligen innan det här är helt avklarat. Annars så ser det ganska bra ut i Stockholmstrafiken. Det är ingen direkt fredagsrusning ännu. Det är naturligtvis något fler fordon i farten än vad det brukar vara den här tiden på vardagar, eller vanliga vardagar. Men som sagt, det är inga problem inrapporterade. Och väglaget verkar på de flesta ställen vara ganska gott den här eftermiddagen. Kollektivtrafiken, det är fortfarande enkelspår uppe vid Upplands Väsby efter tågurspårningen tidigare i veckan. Och förmodligen så blir det inte dubbelspår där förrän tidigast imorgon någon gång. Men pendeltågen, ja, det verkar fungera ganska bra. Det är lite smärre förseningar som vanligt mellan Märsta och Södertälje då, men det är inte mer än 5 minuter högst. Vi har några fjärrtåg som är lite sena. Vi har ett tåg ifrån Västerås som skulle komma 14.29 och det kommer cirka 14.45. Och sen har vi Eskilstuna-tåget 14.28. Nej, det här Västerås-tåget skulle komma 14.25, det kommer 14.45. Och sen Eskilstuna 14.28 kommer 14.40 ungefär. Så att det är lite små förseningar där. Flygtrafiken på Arlanda, inga konstigheter. Där flyger både in- och utrikes normalt efter tidtabellen. Problemet just nu är alltså Drottningholmsvägen, Gubbkärsvägen, där man alltså arbetar med en trafikolycka, och det är köer åt båda hållen på Drottningholmsvägen där ute alltså. Storstadens människor. Radio Stockholm. I huvudstadsradio. Radio Stockholm. Den där flickan som sjunger just nu, hon heter Carina Karlsson. Hon har premiär ikväll här i Stockholm, med en musikal som heter Fantastics. Den här musikalen, den har spelats i 74 föreställningar av Riksteatern ute i landet på 72 olika orter. Sen i september tror jag, Birgitta Götestam, att ni har hållit på med Fantastics. Ja, det stämmer. Det är du som har regisserat det här. Ja, det har jag gjort. Och det har varit väldigt mycket spännande, därför att det är en gammal musikal, men som kanske är en av de största succéerna i musikalhistorien. Inte på Broadway, men på Off-Broadway. Och sen så tror jag, det här som vi har i bakgrunden just nu. Ja, det är Minns i september, som säkert många känner till, men som få vet att den kommer just från den här musikalen. Jag visste det inte. I morse, på förmiddagen, när vi satt och pratade om det här, då så fick jag höra det första gången. Jag hade ingen aning om att den hörde ihop med en musikal. Men den här musikalen blev alltså känd kanske lite grann genom den här låten, i alla fall i Sverige, som hade premiär någon gång på 50-talet i Sverige. För första, i år är det alltså andra, tredje gången som den spelas i Sverige. Den har varit ute på Riksteatern en gång tidigare. Då hade den en förskräckligt stökig premiär, den var inte särskilt känd, men sen kom Kardemumma och såg musikalen och tyckte att det var en alldeles förtjusande föreställning, och därefter så blev den en succé. Vi får väl hoppas kanske att Kardemumma kommer ikväll också. Nej, men den var intressant så tillvida när den hade premiär att den var väldigt off. Det var ingen stor orkester, det var inte många skådespelare. Det var väldigt liten dekor. På den tiden så hade man ju oerhört stora uppsättningar på Broadway.
Det är en klassisk kärlekshistoria mellan en ung pojke och en ung flicka. Det handlar om förbjuden kärlek. De får inte älska varandra för sina föräldrar, sina pappor. Men så småningom så utvecklas en intrig som gör att de får varandra på slutet i alla fall. Men den är mycket unik. Eller vad då? Därför att den byggde alltså mer på åskådarnas fantasi och inlevelseförmåga än det givna, nämligen det här med dekorkläder. Att man talar om för folk att nu är det roligt, nu är det romantiskt, nu är det spännande. Man fick själv sitta i salongen och känna in det här. Och det var då ovanligt. Det var alltså en liten revolutionerande föreställning då. Det var en fri teatergrupp kan man säga, redan på 50-talet. Redan på 50-talet, ja. Carina, får vi låna dig Carina ett tag? Kom. Det är du som sjunger den kvinnliga huvudrollen, stjärnskottet Carina Karlsson. Stämmer. Den kvinnliga huvudrollen, ja. Carina, du har blivit väldigt uppmärksammad och spås en oerhört stor musikalisk framtid. Ja, det är roligt att höra sådana ord. Jag vet inte om det stämmer, men vi får väl hoppas att det ska gå vägen, det ska fortsätta utvecklas. Du har hållit på att spela fantastiskt nu sen, det är svårt att säga fantastiskt. Ja, ni har sen i september. Är det en rolig roll? Ja, den är rolig, den är krävande. Ligger väldigt långt ifrån mig själv. Vi är inte speciellt lika. Men ja, vad ska jag säga? Den är rolig, krävande. Det här som Birgitta pratar om, att det är en musikal som kräver mycket av publiken. Håller du med om det? Mm, det håller jag med om. För att ni är så pass sparsam i dekor, i rekvisita och allting sånt där. Så att, ja, det krävs mycket av publiken. Jag har publikens egna fantasi. Ni har alltså varit på 72 olika ställen i landet sedan i september. Mm. Är det olika på publik när man turnerar runt så här i landet och just med en sån här musikal då, som ni säger kräver rätt mycket av publiken? Är det olika var man hamnar någonstans i det? Jag vet inte, jag trodde att det skulle vara det. Men jag har egentligen inte märkt någon skillnad. Klart att det är olika från det är olika från föreställning till föreställning. Respons på publiken, det kan man ju fråga sig om det är publiken som är tråkig eller om det är vi som är tråkiga. Mm. Men lite olika kan det vara. Ja, det är det. Vad ska du göra efter Fantastics? Då kommer jag att spela in en tv-serie som heter Toffelhjältarna. Som gick förra julen blir det. Mm. Som ska gå på julmånaderna nu, nästa jul. Kul Carina, hoppas att det går bra. Och premiär ikväll alltså på Intiman uppe vid Odenplan här i Stockholm. Och till den 26 januari spelar Riksteatern musikalen Fantastics. Som alltså har den här melodin i sig. Jag undrar om vi kan få höra lite till av den här Minns i september, ljuva... Nej, vänta nu. Minns i november, den ljuva september. Det är så det är. Det är den alltså som hör till musikalen Fantastics. Det här är Lotta Johansson på Intiman i Storstadspuls.
Stockholm. Det här är Texas Rock. ZZ Top. Ny singel Stages. Med ZZ Top. Det här är Radio Stockholm. Klockan är 15.